Gaffel. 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 Fängelse. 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 Tumme. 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 Färg. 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 Vegetabiliska. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Fylla. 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 Penna. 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 Öra. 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 Arm. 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 Gaffel. Gaffel. Fängelse. Fängelse. Tumme. Tumme. Färg. Färg. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Ha på sig. Ha på sig. Fylla. Fylla. Penna. Penna. Öra. Öra. Arm. Arm. Tidigt. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Vilja. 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 Tryck. Tryck. Tryck.
Tryck. Djur. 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 Molning. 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 Bra. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Vän. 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 Orm. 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 Tidigt. Tidigt. Njut av. Njut av. Vilja. Vilja. Tryck. Tryck. Djur. Djur. Molning. Molning. Bra. Bra. Lära sig. Lära sig. Vän. Vän. Orm. Orm. Läsa. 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 Kock. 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 Hund. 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 Kjol. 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 Tala. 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 Moster. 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 Skratt. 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 Polis. Polis.
Polis. Polis. Lång. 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 Måla. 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 Läsa. Läsa. Kock. Kock. Hund. Hund. Kjol. Kjol. Tala. Tala. Moster. Moster. Skratt. Skratt. Polis. Polis. Lång. Lång. Måla. Måla. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Törstig. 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 Ensam. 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 På. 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 Modig. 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 Sätta. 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 Ful. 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 Socker. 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 Tillbaka. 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 Nötkött. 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 Använda sig av. Använda sig av. Törstig. Törstig. Ensam.
ensam på på modig modig sätta sätta ful ful socker socker tillbaka tillbaka nötkött nötkött skjorta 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 falla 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 bröst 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 hemlighet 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 bomba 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 klocka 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 efter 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 kolla på kolla på kolla på kolla på mage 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 suddgummi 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 skjorta skjorta falla falla bröst bröst hemlighet hemlighet bomba bomba klocka klocka efter efter kolla på kolla på mage mage suddgummi suddgummi
Jaga. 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 Cykel. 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 Strumpor. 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 Bro. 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 Kök. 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 Lärare. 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 Steka. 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 Dyr. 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 Sälja. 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 Punkt. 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 Jaga. Jaga. Cykel. Cykel. Strumpor. Strumpor. Bro. Bro. Kök. Kök. Lärare. Lärare. Steka. Steka. Dyr. Dyr. Sälja. Sälja. Punkt. Punkt. Leende. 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 Stol. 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 Växa. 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 Lätt. Lätt. Lätt.
lätt, nacke, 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 göra, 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 skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, frukost, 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 fattig, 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 anlända, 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 leende, leende, stol, stol, växa, växa, lätt, lätt, nacke, nacke, göra, göra, skaffa sig, skaffa sig, frukost, frukost, fattig, fattig, anlända, anlända, i, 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 små, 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 mygga, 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 hål, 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 mänsklig, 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 snabbt, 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 håll, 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 svag, svag,
svag, svag. Skriva, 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 skriva. Ung, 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 ung. I små, små. Mygga, mygga. Hål, hål. Mänsklig, mänsklig. Snabbt, snabbt. Håll, håll. Svag, svag. Skriva, skriva. Ung, ung. Kontrollera, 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 kontrollera. Kläder, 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 kläder. Ursäkt, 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 ursäkt. Svart, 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 svart. Dröm, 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 dröm. Baka, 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 baka. Hjälte, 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 hjälte. Blomma, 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 blomma. Tacka, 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 tacka. Färsk, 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 färsk. Kontrollera, kontrollera. Kläder, kläder. Ursäkt,
Ursäkt. Svart. Svart. Dröm. Dröm. Baka. Baka. Hjälte. Hjälte. Blomma. Blomma. Tacka. Tacka. Färsk. Färsk. Döda. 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 Sitta. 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 Torr. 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 Växla. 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 Fläsk. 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 Prata. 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 Måltid. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Sova. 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 Mus. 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 Döda. Döda. Sitta. Sitta. Torr. Torr. Växla. Växla. Fläsk. Fläsk. Prata. Prata. Måltid. Måltid. Ring upp. Ring upp. Sova. Sova. Mus. Mus.
Betala. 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 Blå. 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 Passera. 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 Jacka. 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 Simma. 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 Gå. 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 Tallrik. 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 Familj. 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 Snabb. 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 Groda. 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 Betala. Betala. Blå. Blå. Passera. Passera. Jacka. Jacka. Simma. Simma. Gå. Gå. Tallrik. Tallrik. Familj. Familj. Snabb. Snabb. Groda. Groda. Lektion. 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 Näsa. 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 Flytta. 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 Fånga. Fånga. Fånga.
Fånga. Kniv. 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 Stå. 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 Hård. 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 Äta. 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 Minne. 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 Mjölk. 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 Lektion. Lektion. Näsa. Näsa. Flytta. Flytta. Fånga. Fånga. Kniv. Kniv. Stå. Stå. Hård. Hård. Äta. Äta. Minne. Minne. Mjölk. Mjölk. Dun. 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 Bära. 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 Lyssna. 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 Gråta. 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 Slips. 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 Får. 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 Hungrig. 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 Se. Se.
Se. Se. Prova. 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 Smutsig. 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 Tunn. Tunn. Bära. Bära. Lyssna. Lyssna. Gråta. Gråta. Slips. Slips. Får. Får. Hungrig. Hungrig. Se. Se. Prova. Prova. Smutsig. Smutsig. Göra. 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 Låna. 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 Äta. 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 Nu. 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 Besök. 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 Studie. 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 Hacka. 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 Hud. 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 Tror. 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 Läkare. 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 Göra. Göra. Låna. Låna. Äta.
Äta. Nu. Nu. Besök. Besök. Studie. Studie. Hacka. Hacka. Hud. Hud. Tror. Tror. Läkare. Läkare. Ledsen. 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 Gris. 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 Get. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Igen. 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 Tand. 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 Avsluta. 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 Hoppas. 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 Grå. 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 Sjuk. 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 Ledsen. Ledsen. Gris. Gris. Get. Get. Stanna kvar. Stanna kvar. Igen. Igen. Tand. Tand. Avsluta. Avsluta. Hoppas. Hoppas. Grå. Grå. Sjuk. Sjuk.
Kör. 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 Levande. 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 Innan. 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 Flyga. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Hata. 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 Kust. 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 Färra. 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 Muskel. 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 Beröm. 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 Kör. Kör. Levande. Levande. Innan. Innan. Flyga. Flyga. Tycka om. Tycka om. Hata. Hata. Kust. Kust. Skära. Skära. Muskel. Muskel. Beröm. Beröm. Blåsa. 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 Trädgård. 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 Tå. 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 Ljuv. Ljuv. Ljuv.
ljuv, skede, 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 b, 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 mot, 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 fabrik, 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 ner, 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 ansikte, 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 blåsa, blåsa, trädgård, trädgård, tå, tå, ljuv, ljuv, skede, skede, b, b, mot, mot, fabrik, fabrik, ner, ner, ansikte, ansikte, par, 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 tillsammans, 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 skrivbord, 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 mun, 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 sluta, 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 öga, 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 middag, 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 vakt, vakt,
Vakt. Vakt. Grön. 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 Ägg. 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 Par. Par. Tillsammans. Tillsammans. Skrivbord. Skrivbord. Mun. Mun. Sluta. Sluta. Öga. Öga. Middag. Middag. Vakt. Vakt. Grön. Grön. Ägg. Ägg. Tå. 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 Ge. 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 Lära. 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 Blåsigt. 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 Lejon. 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 Sköldpadda. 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 Tjock. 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 Träffa. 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 Låg. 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 Av. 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 Tå. Tå. Ge. Ge. Lära.
Lära. Blåsigt. Blåsigt. Lejon. Lejon. Sköldpadda. Sköldpadda. Tjock. Tjock. Träffa. Träffa. Låg. Låg. Av. Av. Flygplan. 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 Följ. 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 Vatten. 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 Sjunga. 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 Skal. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Ha. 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 Examen. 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 Sax. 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 Barberar. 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 Flygplan. Flygplan. Följ. Följ. Vatten. Vatten. Sjunga. Sjunga. Skal. Skal. Känna till. Känna till. Ha. Ha. Examen. Examen. Sax. Sax. Barberar. Barberar.
Byxor. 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 Glädje. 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 Stövlar. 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 Dotter. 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 Seger. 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 Kärlek. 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 Byta. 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 Kanin. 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 Fisk. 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 Linjal. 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 Byxor. Byxor. Glädje. Glädje. Stövlar. Stövlar. Dotter. Dotter. Seger. Seger. Kärlek. Kärlek. Byta. Byta. Kanin. Kanin. Fisk. Fisk. Linjal. Linjal. Frånvarande. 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 Steg. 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 Både. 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 Fråga. Fråga. Fråga.
Fråga. Tvätta. Tvärs över. Schema. Farfar. Dörr. Dålig. Frånvarande. Steg. Både. Fråga. Tvätta. Tvärs över. Schema. Farfar. Dörr. Dålig. Ut. Förmögenhet. Lila. Bakom. Enorm. Mycket. Läsa. Skicka.
Skicka. Skicka. Hoppa. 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 Plocka. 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 Ut. Ut. Förmögenhet. Förmögenhet. Lila. Lila. Bakom. Bakom. Enorm. Enorm. Mycket. Mycket. Läsa. Läsa. Skicka. Skicka. Hoppa. Hoppa. Plocka. Plocka. Dö. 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 Köpa. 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 Bakåt. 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 Höger. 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 Kvinna. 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 Rösta. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Meddelande. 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 Ton. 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 Långsam. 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 Dö. Dö. Köpa. Köpa. Bakåt.
bakåt, höger, höger, kvinna, kvinna, rösta, rösta, ha sönder, ha sönder, meddelande, meddelande, ton, ton, långsam, långsam, kyckling, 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 fot, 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 samla, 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 resten, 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 mormor, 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 arg, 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 kall, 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 spela, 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 brorsan, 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 räv, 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 kyckling, kyckling, fot, fot, samla, samla, resten, resten, mormor, mormor, arg, arg, kall, kall, spela, spela, brorsan, brorsan, räv, räv,
Godis. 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 Axel. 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 Mynt. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Go. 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 Ringa. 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 Mor. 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 Rena. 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 Galen. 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 Kropp. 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 Godis. Godis. Axel. Axel. Mynt. Mynt. Koka upp. Koka upp. Gå. Gå. Ringa. Ringa. Mor. Mor. Rena. Rena. Galen. Galen. Kropp. Kropp. Vänta. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Inbjudan. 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 Behöver. Behöver. Behöver.
Behöver. Stark. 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 Häst. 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 Räkna. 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 Dansa. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Bra. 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 Vänta. Vänta. Gifta sig. Gifta sig. Inbjudan. Inbjudan. Behöver. Behöver. Stark. Stark. Häst. Häst. Räkna. Räkna. Dansa. Dansa. Ha kvar. Ha kvar. Bra. Bra. Dal. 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 Skrika. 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 Knä. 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 Botten. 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 Ben. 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 Bild. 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 Farbror. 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 Mat. Mat.
Mat. Mat. Klar. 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 Bära. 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 Dal. Dal. Skrika. Skrika. Knä. Knä. Botten. Botten. Ben. Ben. Bild. Bild. Farbror. Farbror. Mat. Mat. Klar. Klar. Bära. Bära. Golv. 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 Förstå. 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 Söt. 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 Hjälp. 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 Ön. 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 Rädsla. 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 Billig. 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 Kort. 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 Runda. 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 Dryck. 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 Golv. Golv. Förstå. Förstå. Söt.
Söt. Hjälp. Hjälp. Ön. Ön. Rädsla. Rädsla. Billig. Billig. Kort. Kort. Runda. Runda. Dryck. Dryck. Varm. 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 Hatt. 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 Brandman. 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 Närvarande. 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 Resa. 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 Svår. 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 Fröken. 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 Rök. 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 Stor. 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 Katt. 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 Varm. Varm. Hatt. Hatt. Brandman. Brandman. Närvarande. Närvarande. Resa. Resa. Svår. Svår. Fröken. Fröken. Rök. Rök. Stor. Stor. Katt. Katt.
Säga. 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 Bok. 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 Stolthet. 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 Oroa. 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 Jobb. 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 Tandläkare. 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 Potatis. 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 Hög. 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 Skog. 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 Hitta. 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 Säga. Säga. Bok. Bok. Stolthet. Stolthet. Oroa. Oroa. Jobb. Jobb. Tandläkare. Tandläkare. Potatis. Potatis. Hög. Hög. Skog. Skog. Hitta. Hitta. Elefant. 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 Anka. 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 Blod. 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 Gammal. Gammal. Gammal.
Gammal. Våt. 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 Promenad. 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 Komma. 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 Armbåge. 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 Bröd. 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 Runt. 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 Elefant. Elefant. Anka. Anka. Blod. Blod. Gammal. Gammal. Våt. Våt. Promenad. Promenad. Komma. Komma. Armbåge. Armbåge. Bröd. Bröd. Runt. Runt. Studerande. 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 Ny. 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 Gruta. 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 Leva. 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 Ris. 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 Sjuksköterska. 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 Peppar. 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 Väder. Väder.
Väder. Väder. Lögn. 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 Sväng. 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 Studerande. Studerande. Ny. Ny. Gruta. Gruta. Leva. Leva. Ris. Ris. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Peppar. Peppar. Väder. Väder. Lögn. Lögn. Sväng. Sväng.